Berättelsen har alltid varit och kommer alltid att vara vårt kraftfullaste verktyg för att kommunicera med varandra. Konoka Films and Marketing skapar en mänsklig dynamik bakom ditt varumärke. Vi gör en djupdykning i ditt företag och skapar unikt och värdefullt innehåll som dina följare enbart kan få från dig. Låt mig visa hur vi arbetar. Utöver att skapa företagsberättelser integrerar vi med din målgrupps innehåll för att bygga en relation och skapa varumärkeskännedom. Våra kunder är växande företag som inte har sin egen marknadsavdelning eller som vill outsourca en del av den för ett utifrånperspektiv. Vi blir en förlängning av ditt varumärke och använder ett språk när vi kommunicerar med målgruppen. En del av våra kunder är redan engagerade i sociala medier och andra vill att vi ska sköta allt. En del tillhandahåller en bildbank, andra vill att vi ska fotografera och de flesta vill att vi ska producera film. Vi skräddarsyr också utbildningar för företag som vill producera egen film. Vi ser fram emot att höra från dig och kring vilka resultat du vill uppnå.